Sådär, hej och välkomna till ytterligare ett webbinar på Byggnads Facebook-sida. Idag ska vi prata Arbetsmiljöveckan och temat för Arbetsmiljöveckan är kemiska risker eller kemiska hälsorisker. Det är det vi ska grotta ner oss lite extra mycket här idag, ungefär 30 minuter. Med oss till hjälp har vi Dennis Nilsson, skyddsombud. Välkommen. Tackar. Jag kommer ställa lite frågor till Dennis och ni har också möjlighet att ställa egna frågor. Och har ni några sådana, skriv dem i chatten så tar vi upp dem i slutet på sändningen, precis som vi brukar göra. Och vill ni se gamla webbinarier här så finns de på Byggnads Facebook-sida. Så där kan ni gå och titta tillbaka på gamla sändningar också. Det här kommer också naturligtvis kunna ses i efterhand. Som sagt, den här veckan är det Arbetsmiljöveckan. Det hoppas ni alla har fått reda på och koll på. Under veckan kommer 1200 arbetsplatser besökas. Det är för fjärde året idag man gör de här typen av extra kontrollerna. Men Arbetsmiljöveckan har naturligtvis funnits längre än så. Och kommer som sagt titta lite extra på kemiska hälsorisker och vad man kan göra för att arbeta förebyggande mot dem då, helt enkelt. Men börja med dig. Igår var det skyddsombudens dag. Jag hoppas ni alla firade ett skyddsombud. Vissa fick tårta, såg jag. Grattis. Ja, tack så mycket. Känns bra. Ja, det gör det. Alltid. Jag tänkte börja lite med dig. Hur blev du skyddsombud? Hur började det för dig? Ja, för mig så började det så här att en klassiker helt enkelt. Att jag kom sist in i kojan och så pekade man mig. Du får vara skyddsombud. Jaha, tänkte jag. Ja, men okej då. Då ska jag verkligen vara skyddsombud, tänkte jag. Och på den vägen är det. Och jag gör det med stolthet att utföra det här uppdraget som jag har fått förtroende för. Precis, vi pratade lite om det innan också. Vikten av att visa att man är skyddsombud. Om inte annat för att visa att nya på jobbet, vem man ska prata med om arbetsmiljö och sådana saker. Det är den gröna hjälmen som är viktig, helt enkelt. Jo, men det sänder en viktig signal, gör det. Att här är en person som jobbar med och företräder kollegor i arbetsmiljöfrågor. Och det är viktigt att poängtera det också, tycker jag. Om man har ett lite extra intresse för arbetsmiljöfrågor och kanske funderar på om det här med skyddsombud kanske, ja, det kanske kan vara någonting för mig, eller jag vill i alla fall veta mer. Var kan man vända sig då? Då kan man vända sig till Byggnadsregion, tala om att man är intresserad. Och man kan ju prata med sina kollegor och säga att jag är intresserad att bli skyddsombud. Och även till arbetsgivaren, tala om för att jag är intresserad av att kunna ta ett skyddsombudsuppdrag framöver. Så kan man ju bli vald och utsedd utav Byggnads då, framöver då. Och det är ett förtroendeuppdrag och det är väldigt hedrande. Ja, bra. Om vi går till Arbetsmiljöveckan då. Som sagt, man gör punktinsatser på ett speciellt tema under en vecka. Vad tycker du om den typen av liksom punktinsatser? Vad folk kan få för effekter? Jo, men det får ju liksom lite extra krydda liksom på arbetsmiljöarbetet. Liksom att man fokuserar på ett ämne då och bryter ner det. För då blir det som att jaha, här är någonting som är extra viktigt den här veckan. Och det är bra, för då man tänker till, helt enkelt. Årets tema är då framförallt kemiska ämnen. Och det är ju såklart otroligt brett. Vad är det för typ av asbest kanske flesta känner till? Men det är ju mer än så. Vad ska man liksom haja till på om man hör ute på arbetsplatsen? Ja, framförallt då, det är ju då asbest som du sa. Det är bly, det kan vara gaser, kan det vara. Det kan vara sådana som är fasta ämnen som kanske ombildas när man bearbetar, liksom kvarts till exempel. Det kan vara ämnen i backen som finns när man gräver, kadmium. Det kan vara sånt som när man svetsar eller bearbetar saker och ting. Så att det är en hel radda olika risker inom kemiska hälsorisker. Precis, och det är inte bara det man har i en burk där det står en röd triangel på, utan det kan vara när man material som man kanske inte tänker på. Du pratar till om trä exempelvis. Absolut, absolut. Och det är väl det man förväntar sig, liksom att det kan vara en kemisk hälsorisk. Och som cederträ till exempel, det är ju en starkt allergiframkallande träslagare. Just det. Så det är brett, helt enkelt. Man får väl läsa på om man ska ha koll på allt. Absolut. Och det är där vi kommer in och gör våra kontroller, liksom när vi riktar skyddsronder också. Där man kan liksom fokusera på enskilda saker. Just det. När man pratar med folk som också blir drabbade av det här så återkommer ju ofta bilden av att det var ett problem som inte riktigt märktes eller syntes. Man kunde stå och jobba ganska länge i vissa ångor eller vissa förutsättningar. Men vad ska man säga, effekterna kom långt senare. Delar du den bilden? Ja, det gör jag. För jag har en far som har stendammslunga. Och han är ju då pensionär idag, men han lider av det här då, så att säga. Och det var som sagt, det kom inte på en gång. Nej, det gör inte det. Utan det tar ju lite tid att göra. Och
det är det att vissa ämnen reagerar ganska snabbt och vissa ämnen tar ju lång tid då. Och det som man ska vara lite försiktig med, det är ju det som vi inte riktigt känner till så där, liksom de här ämnena som har långa tidsaspekter då, som ja, asbest, kvarts och vissa andra kemiska ämnen då. Mm. Och vad är det som gör, tänker du, att man ja, biter ihop eller man jobbar på utan tillräckligt skyddsinrustning? Okunskap, eller kan det vara liksom en del av machokulturen, eller vad kan det bero på? Till mesta del så tror jag att det är en okunskap. Man vill inte vara till besvär, utan man kör på. Man har fått en arbetsuppgift och så vill man genomföra den. Och det gäller liksom att ja, ta till sig informationen, vad som gäller för den här typen av arbete. Att våga stanna upp och ifrågasätta liksom. Var det lite nyfiken helt enkelt? Precis, men våga stanna upp och kolla läget innan så att säga. Det är mycket handlar om att arbeta förebyggande innan det finns en risk helt enkelt. Om du kommer till en arbetsplats, så, vad tittar du på då? Vilka boxar vill du checka i för att liksom ha gjort en bedömning? Först vill jag ju titta då om hur arbetsplatsen ser ut. Och det kan man ju ganska tidigt avläsa. Liksom. Är det ordning och reda på den? Ja, men då vet man att här fungerar ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Så kan man gå in och titta i dokument då, om det finns arbetsmiljöplaner, riskbedömningar och sånt där. Och helt enkelt om det finns en skyddsorganisation på plats, då är det också en trygghet att veta att arbetsmiljöarbetet bedrivs seriöst. Just det. Och då lite mer konkret, vad kan man peka på då? Så förvaringen eller alternativa ämnen, eller hur kan man liksom, hur tar man det vidare så att säga? Jo, men det man ska gå in och titta på, det kan man då, det ska ju finnas en kemisk lista då på arbetsplatsen. Vilka ämnen som finns på arbetsplatsen och hur de ska hanteras och hur de ska förvaras. Då får man ju kika på det här, liksom gå igenom den här listan. Det är ju lite detektivarbete kan det vara att gå igenom det här. Och det här i bästa av världen så har man redan gjort där redan i tidigt skede då. Och det här tycker jag är ett ypperligt tillfälle för skyddsombuden att komma in i tidigt skede och hjälpa till och vara den här hjälpande kraften i det här. Liksom att, för det är fler ögon man får på det här, då kan man ju också hitta olika risker då som man inte har tänkt på. Just det. Du hade en lista också med lite liksom, symboler man kan haja till på. Precis, och det här är ju lite en liten pedagogisk lista, och det här är ju de 8 farligaste. Precis, ni får se om ni inte ser ordentligt, så kan naturligtvis gå in på Kemikalieinspektionens hemsida eller på byggnads.se och klicka fram till arbetsmiljö. Och det här är sådana här faropiktogram som det heter, som talar om som ska sitta på de här ämnena som man handlar in då till projekten då. Det ska ju finnas på produkterna liksom. Och de talar ju om då vad de innehåller och hur de ska hanteras då, och vad man ska använda för typ av personlig skyddsutrustning. Man kan titta lite på det. Exploderande bomb, det kan man ju räkna ut att det kan vara tråkigt. Flamma över cirkel, betyder det? Det betyder att det är ju oxiderande ämnen som kan reagera med annat. Och det kan ju då också vara brandfarligt och explosivt då. Gasbehållare, frätande, dödskalle med korsande benknotor. Det känns ju som ganska internationellt tecken för fara. Ja, det här är ju fara för liv och hälsa. Och då här ska ju absolut försiktighet alltså. Ja. Frätande hud och ögon, utropstecken, vad är det allmänt? Ja, det kan ju vara lite allmänna, vad heter det, hälsorisker då. Det kan ju vara allergiframkallande, kan det vara. Hälsofarligt? Ja, det är att, ja, det är precis som det låter helt enkelt. Och miljöfarligt, inte kanske för personen. För det här går ju lite i varandra, både kemiska hälsorisker och miljöhälsorisker. Gör det. Just det. Mycket arbete som sagt att handla förebyggande. Finns det någon skillnad tycker du med att handla om att arbeta förebyggande mot kemiska hälsorisker gentemot mer fysiska skador som att man fysiska fallskador och sådana saker? Ja, men det gör det. För att de kemiska hälsoriskerna är ju som jag sa tidigare att man får ju använda lite detektivarbete i det här. För det händer ibland liksom att ämnen kommer in som man kanske har köpt in utifrån. Det kommer en UE kanske som har med sig eget material som man har köpt. Som tycker att men det här är fantastiskt. Jo, men då måste finnas regler för det här också. Då har man inom EU då, dels två förordningar. Då, REACH-förordningen och CPL-förordningen.
CPL-förordningen, det var den som jag visade alls nyss då, med de här piktogrammen som styr hur man ska hantera och sådär. Och sen den andra förordningen, det handlar ju mer om tillstånd och förbud och så här, vad man får föra in. Så det här är ju otroligt viktigt att man grottar ner sig i det här. Mm, jag förstår. Eller prata med sitt skyddsombud som har grottat ner sig i det kanske. Absolut, ja, det ska ju arbetsgivaren göra i första läget då, när man riskbedömer det här. Och det, som sagt, skyddsombudet kan vara till hjälp, absolut, när man riskbedömer sånt här. Mm. Men det viktiga är att det finns ett arbete gjort innan, så att säga, när man, ja, innan precis, man går ut på det. Ingenting är ju färdigt, utan det är ett pågående process hela tiden. Just det. Jag ska påminna er som tittar också att har ni någon fråga till Dennis, skriv dem i chatten så plockar vi upp dem och använder dem, eller tar upp dem i slutet på sändningen helt enkelt. Jag tänkte om du har något konkret tips, en minnesregel man kan ha med sig ut om man kommer som anställd, kommer till en ny arbetsuppgift, ja, kanske. Vad ska man liksom tänka på innan man börjar hugga i? Det första är väl att ta ingenting för givet, utan ta reda på fakta innan man börjar sin arbetsuppgift. Gå och fråga om man känner sig osäker. Liksom. Vad är det här för någonting? Hur ska jag hantera det här? Vilka personliga skyddsutrustningar ska jag ha? Då, liksom. Så ta ingenting för givet. Precis, det är lätt. Man tänker att någon annan har säkert tänkt på det här redan. Ja. Men så kanske inte alltid är fallet. Det är ju arbetsgivarens skyldighet att undersöka det vi kom fram till. Ja. Det vi pratat om, det är deras skyldighet att det finns ett systematiskt arbetsmiljöarbete på det sättet. Och även att sanera också om det väl kommer till den punkten. Vad kan du som skyddsombud göra för att säkerställa att arbetsgivaren verkligen tar det här ansvaret? Vilken typ av liksom stöttning finns det där? Jo, men det gör det. Det finns en stöttning. Dels att man kan gå in och begära, vet du, att titta på riskbedömningar. Man kan vända sig till sin region och få stöttning därifrån om man känner att det är lite jobbigt då. Men de allra flesta arbetsgivare är ju välvillig och vill ju göra rätt och sådär i arbetsmiljöfrågor, och då tycker jag liksom att då får man sätta sig ner och gå igenom vad är det för risker vi ser här, vad är det vi känner att som inte är bra. Just det. Och vi pratar lite skyddsutrustning också, ja. Det är ju allt från kläder till masker, det kan ju vara allt, ja, möjligt. Vad ska man tänka på när det kommer till skyddsutrustning, vad är exempel, ska man, märkning, slitage, sådana saker, vad är viktigt att ha koll på? Det som man ska ha koll på, det är ju att man har rätt utrustning för rätt typ av jobb och att den är intakt. Det är jätteviktigt. Mm. Så man inte har fel utrustning om man ska, ja, låt säga man ska jobba med asbest, för det kräver ju också utbildning och sådana saker. Men det är också i sin helhet vad det gäller utrustning, att den ska vara hel och ren. Det är ett grundtips. Det är ett bra grundtips. Och sen, som sagt, bara för att man har på sig skyddsutrustningen så är det inte klart där. Man ska ju ta av sig skyddsutrustningen, man ska inte, eller det är vanliga kläder också. Man ska inte ha och resa med dem i kollektivtrafiken och sådana saker. Vad är viktigt att tänka på när man är klar med arbetsuppgiften? Ja, arbetsuppgiften, när den är färdig, då måste man ju liksom se till att säkerställa att man inte bär hem det här eller sprider någon annanstans också. För att det finns ju ämnen då som vi bär på oss i dammpartiklar, det kan vara andra kemiska ämnen som kommer på kläderna som tredje man kan bli smittad av också. Precis. Och skillnaden mellan kemiska risker och direkta fysiska skador blir ju ofta att, som sagt, effekterna kommer långt senare. Man märker kanske långt senare att man har liksom varit med och utsatt för någonting. Men det är inte för sent att få stöd och hjälp då heller, eller hur? Man kan fortfarande få hjälp. Absolut, och då ska man först vända sig till sin arbetsgivare. Sen har vi också företagshälsovården. Man kan vända sig till sin region, kan man göra, till skyddsombudet också där, kan man göra. Så att det finns hjälp att få, och det är viktigt att sånt här är dokumenterat också. För att när det har gått en viss tid då, och man börjar få utfall utav det här, man blir sjuk helt enkelt, eller man till och med dör. Det kan hända det också, tyvärr. Då är det viktigt att ha sånt här dokumenterat. Är det? Just det. Och det var någonting vi tog upp på ett tidigare webbinarium också om försäkringar. Det kan ni titta tillbaka, det var tidigare höstas, just om det här att ha det dokumenterat och ha alla fakta på bordet så tidigt som möjligt, för att då är det också lättare att få ersättningar den vägen om det skulle vara någonting, helt enkelt. Men om man misstänker då att man har blivit utsatt för någon kemisk risk, att säga, jag jobbade med en grej igår, jag vet inte om det här gick rätt till, vad ska man göra då? Då ska man ju då vända sig till arbetsgivare och gärna skyddsombud också, och sen se till att få en medicinsk kontroll.
Det kan man begära eller det kan man kräva att få. För det är enligt lag. Så ska man ha det om man jobbar med vissa ämnen. Och ibland så ska man ha det till med förebyggande ska man ha. Mm. Som insocianater, asbest och sådär. Hur menar du förebyggande medicinsk kontroll? Jo, för man måste ju kontrollera att man är tjänstbar först. Mm. Är det så att du inte är tjänstbar, då får du inte jobba med det här. Då får du få en annan arbetsuppgift. Okej, så man ska ha med sig det innan man går till arbetsuppgift att någon, är en läkarkontroll då eller vilken typ av kontroll? Precis, en läkarkontroll att man är tjänstbar då. Mm. För att det kan ju vara så att man har jobbat med det här tidigare utan att veta om det. Och så kan det finnas då att ja, men du är inte riktigt fit for fight här för det här att jobba med det här. Och då har man full rätt att få en annan arbetsuppgift eller ja. Så. Just det. Om man vill lära sig lite mer om det här, om man vill liksom, det där verkar intressant, jag vill läsa på lite grann eller jag är lite osäker på vad som gäller, jag känner igen en sån här symbol men jag vill veta mer om just den. Vad kan man få reda på mer om? Dels kan man få reda på mycket på Byggnads hemsida, på skyddsombudsfliken där. Och dels kan man ju alltid surfa in på Arbetsmiljöverket, har oerhört mycket information om riskbedömning och kemiska hälsorisker. En annan bra stalltips det är ju heter Kemikalieinspektionen. Just det. Du hade mer på Byggnads hemsida om material, så hade du med en annan grej som jag tycker jag hade gjort en fiffig sak med. Och det här är ju en som ligger på hemsidan som man kan skriva ut och det handlar ju i sin helhet om riskbedömningar. Och den här kan man ju då plasta in, använda som bordsunderlag kan man göra eller sätta upp på väggen. För den här kan man ju alltid liksom vända sig tillbaka och titta till och få lite tankeställare om man känner sig lite oro och sådär, hur man ska agera. Just det. Och det var så smart att ha den som bordsunderlag också, så att man sitter och tittar på den när man äter lunch. För att absolut. En folder kanske lätt att den hamnar i ett hörn och sen så glömmer man bort att den så finns efter ett tag. Så är det. Men det är viktigt att, som sagt, det här är ju också att någonting som ska finnas färskt i minnet. Någonting man måste ha i ryggmärgen på något sätt. Eller? Ja, för att det kommer, eftersom vi berörs av kemiska ämnen i hela tiden i vår vardag också. Just det. Det vi äter, det vi har på oss och ja, i luften och ja, det finns runt omkring oss helt enkelt. Precis, det är bredare än så. Jag tyckte det var intressant att du sa det också om att det här med att det sitter kvar i kroppen på kläderna också. Att man inte tänker att det är klart utan man har på sig samma jobbakläder när man sätter sig i bilen och åker hem. Så man sen skjutsar ungarna med till fotbollsträningen så är kanske inte det en sån jättebra idé. Ska det finnas möjligheter att liksom sanera kläder eller hur ska man förhålla sig till dem? Man hänger upp det på en krok men sen kanske man tar samma dagen efter. Eller? Ja, vi ska ju byta om helt enkelt. Och det ska finnas möjligheter att tvätta kläderna tycker jag. Mm. Det borde vara för alla. Liksom. Det kan man också avtala fram liksom, att ja, men vi har så skitigt jobb och vi utsätts för det här. Vi kan inte ta in de här kläderna liksom i som hem eller sånt där. Utan det är viktigt att byta om och se till att de här kläderna också blir sanerade och tvättade också. Mm. Man kan ju även ha yttre skydd också. Man kan ha en yttre overall på sig om det är så. Så sen att de här kläderna också är hela och rena. Just det. Så man inte vet det frilägger hudytor och sådär. Just det. Och det kanske inte är ett problem nu när det snart är november och 5 grader i luften, men på sommaren då kanske om det är väldigt varmt och så är det ytterligare komplikationer eller kanske lätt att slarva. Det kan du göra, för då vill man gärna liksom plocka av sig lite kläder och ska man då jobba med ämnen som är kanske starkt allergiframkallande, ja men då får man ju liksom tänka till lite, liksom hur skyddar jag huden, vad har jag för handskar, hur skyddar jag mig i sin helhet då? Just det. Som sagt, har ni frågan ni vill ställa till Dennis, skriv dem i chatten så plockar vi upp dem alldeles strax. Men jag tänkte bara en sista grej att inte ta upp i den här frågan om regionala skyddsombud som varit på tapeten väldigt mycket. Det finns ju som sagt, jag sa innan, vi besöker 1200 arbetsplatser, men det finns över 1300 arbetsplatser som vi inte kan besöka men som ändå har tecknat kollektivavtal med Byggnad. Så det är helt enkelt för att det inte finns några medlemmar som jobbar där. Ofta är det naturligtvis då arbetskraft från andra länder som är där och arbetar, och de får alltså regionala skyddsombud inte komma in och besöka, så där har vi alltså ingen kontroll på hur man arbetar med exempelvis kemiska ämnen. Vad tror du att det skulle betyda om regionala skyddsombud faktiskt fick komma in på de här arbetsplatserna? Jo, men det skulle betyda oerhört mycket för de arbetstagarna skulle göra, och det skulle även betyda mycket för de företag som finns där också, för att
alla har ju rätt till en säker och trygg arbetsmiljö oavsett liksom. Och här kan ju RSO göra skillnad liksom, att vi får bort sådana företag som använder arbetsmiljön som en prispressare, det är som att man struntar i saker och ting. Liksom att, om det då är kemiska hälsorisker man utsätter sina arbetstagare för, då är det ju rent kriminellt. Är det? Just det. Och det är som sagt, det är dels risk för någon som arbetar, men du har på ditt på din, vad heter det, piktogram där du har tidigare, så fanns det även miljöriskerna med, så att säga. Att det kan ju drabba oss alla, om inte annat också, för den sakens skull. Jag ska bara förtydliga det, att det var ett förslag som var i riksdagen, som regeringen la fram i våras, men som högermajoriteten i riksdagen röstade ner. Men nu driver Byggnads den här frågan i avtalsrörelsen, så vi hoppas att man kan komma fram den vägen. Men som sagt, det finns ett antal tusen arbetsplatser ute som man alltså inte kan besöka och inte kan kontrollera på det här sättet, och det är ju ett problem. Vi hade lite frågor från någon tittare, va? Som kopplar på Therese bakom kameran här, som ska försöka läsa. Ja, vi har fått in lite frågor till dig, Dennis. Varför är det viktigt att facket utser skyddsombud? Ja, för det är viktigt för att jag företräder mina kollegor som är medlemmar. Och jag har ju stöd därifrån föreningen utifall jag får problem. Och dels för att jag är skyddad enligt lag då, som är utsett till skyddsombud då. Jag kan liksom inte vara ekonomiskt ansvarig liksom. Och det handlar ju om att vi tillsammans ska ju skapa bästa förutsättningar på våra arbetsplatser. Det handlar om organisering helt enkelt. Precis, det säger som sagt ett förtroendeuppdrag från kollegorna. Och som sagt, det byggnads av 3700 skyddsombud. Och det skulle ju vara svårt att skaka fram så många inspektörer från Arbetsmiljöverket om man ska gör en sån jämförelse. Var det någon mer kanske? Och sen är det väl också så att de här skyddsombuden själva är ute på arbetsplatserna. Absolut. Och det gäller ju att våga agera som skyddsombud. Det betyder ju inte att man ska härja runt som en, jag vet inte, brus. Utan det handlar ju om att dialog och samverkan, att vi löser saker och ting tillsammans med den som är arbetsmiljöansvarig och företaget och de kollegor och UN vi har på arbetsplatsen, är att säkra och säkerställa arbetsmiljön för trygg och trygg hälsa. Ja, det är inte många som vill ha en dålig arbetsmiljö på sitt företag eller på sitt bygge, förstår man. Men det kan det är ingenting man väljer. Nej, precis. Men det kan komma att behövas lite hjälp ibland att göra helt rätt hela vägen fram. Ja, men så är det. Vi hade en till. Vi har en till fråga. Varför förbjuder Byggnads dagliga alkoholtest innan tillträde? Varför förbjuder Byggnads daglig alkoholtest innan tillträde till byggarbetsplats? Det där är ju en arbetsgivarfråga egentligen. Den kan ju bestämma då om man vill ha drogtester liksom. Och då kan ju de göra oanmält kan de göra. Men man måste ju vara informerad från fackligt håll liksom, att nu kommer vi göra det här liksom. Det är ingen, ska man ta på alla, då vore det ganska ogörligt. Alla alltid, så att säga. Ja, det skulle vara ganska ogörligt. Hade ni någon en till? Nej, som sagt, vi har lite tid på oss att ställa en av ytterligare frågor, så skriv dem i chatten så plockar vi upp dem. Men tänkte att vi ska liksom summera upp lite grann det här helt enkelt. Vad som är viktigt att tänka på, vad man ska ha med sig helt enkelt. Det ska alltid finnas arbetsgivaren ett ansvar att informera om riskerna. Men det ska tas fram i samband med tillsammans med skyddsombuden helt enkelt. Det är en arbetsmiljöplan. Och det ska väl helst sitta väldigt synligt på arbetsplatsen. Hur ska det se ut liksom, när man kommer till en arbetsplats? Alla ska kunna ta del. Nu jobbar jag på ett riksföretag i skyddsombud där. Och vi har ju byggt upp ett bra system tycker jag. Där man synliggör det här arbetsmiljöbiten. Då, och vad som arbetsmiljöplan, riskbedömningar och sådär. Så att det ska finnas väl synligt ska det göra. Just. Så att alla kan ta del av det. Och skyddsutrustning ska man naturligtvis ha. Finns det någon speciell märkning? Är det liksom CE-märkning man ska titta på? Eller är det liksom för att säga att det här är bra grejer och inte något som någon har hittat på någon överskottsbolag någonstans? Ja, och det ska ju vara enligt de här förordningarna som jag nämnde då. Och det kan man gå in då på kemikalieinspektionen och titta liksom vad som gäller. Vilka krav som ställs på olika ämnen. Man kan liksom inte bara importera någonting utan att det är kontrollerat då. Det är standardiserat helt enkelt, vad som funkar och vad som ska
vad som ska ha effekt. Och vilka då ämnen ska man haja till på om man hör på arbetsplatsen? Så här, visst nu, det här innehåller det här. Vad är liksom viktigt att ha med sig för nyckelbyggord? Ja, det viktigaste är ju de här som jag har nämnt tidigare. Asbest, bly, kadmium. Det kan vara ja, olika gaser kan det vara också. Det är de här ämnena, traditionella ämnena man ska haja till på. Just det, epoxy. Epoxy kan också, isocyanater också. Ja. Det är väldigt. Och som sagt, som du sa, att det kan finnas saker man inte riktigt tänkte på. Det är sånt som frigörs också när man arbetar i material. Ja, det är det. Så att det här är ju en viktig fråga liksom innan man börjar någonting också. Mm. Ta reda på fakta. Just det, precis. Man ska aldrig arbeta med okända produkter eller material. Någon som säger så här, har du en burk. Ja. Jobba på nu. Nej, det så kan vi inte jobba. Nej, så kan vi inte. Nej, så kan vi inte ha det. Jag hade en till fråga. Jag kan bara nämna några typer av sjukdomar som man kan få av kemiska hälsorisker. Ja, du kan ju få cirkoslunga, cancer. Reproduktionen kan ju, vet du, alltså det att man kan bli med barn, eller killar kan deras reproduktion kan bli störd. Sånt som är mutagent alltså. Mm. Och det finns andra typer av sjukdomar också man kan få utav det här, hudsjukdomar också. Just det, allergier, eksem eller såna saker. Och det är som sagt, det är saker som kommer kanske långt senare. Det är, man märker inte dagen efter direkt. Nej, det är ju inte, utan det tar ju decennier. Mm. Och då gäller det att det, som vi var inne på tidigare, dokumenterad fakta, liksom vad är det jag jobbar med? Finns det spårbarhet i det här? Just det. För det går ofta att man kan spåra det, även om det har gått en lång tid, att man ser spåren i kroppen. Ja, det gör det. Och det går ju att ta blodprover och titta bakåt i tiden. Nu är inte jag expert på det, men det går att spåra till viss del. Mm. Då gäller det att dokumentera att man har jobbat med såna här saker. Just det. Och om man vill veta mer, byggnads.se, arbetsmiljö. Ja. Kontakta ditt regionala skyddsombud eller ditt skyddsombud på din arbetsplats. Absolut. Eller Kemikalieinspektionens hemsida kan man också läsa mer på. Jag hade en till på från internet. Vi har en till fråga här. Har yrkesinspektörer ökat i mängd efter att arbetsgivarna själva vill utse skyddsombud? Eftersom arbetsgivarna själva vill utse skyddsombud. Du kan upprepa. Inte nämnvärt, man säger. Det var ju en liten insats här för något år sedan från regeringen där man tillsatte lite nya arbetsinspektörer då. Men de är ju ett stöd till oss som är skyddsombud och RSO på byggnadsregioner. Vi tillsammans hjälper ju till och de är ju myndigheten. De kan ju lägga viten och sådär. Så det kan ju inte vi göra som är skyddsombud, utan de är tillsynsmyndigheten. Så vi samverkar ju bra, tycker jag. Just det. Och det man kan säga, det man har gjort från regeringens sida där är att man har skjutit till pengar till så kallade myndighetsgemensamma inspektioner. Att man, Skatteverket kan samarbeta med Arbetsmiljöverket och polisen också för att göra tillslag. Men som sagt, man kommer inte upp i 3700 skyddsombud, utan det är väl ett komplement som tittar på andra saker. Men det är svårt att komma till det här dagliga, det här förebyggande arbetsmiljöarbetet. Det som förhindrar farorna innan det sker. Det där är mer sånt som kan slå ner på faror efter att det har skett. Det är ju där vi kommer in som skyddsombud, som företräder byggnads i det här läget då. Precis. Som sagt, arbetsmiljöveckan pågår nu. Extra kontroller över hela landet. Har du varit ute på någon än hittills? Jag ska ut imorgon. Jag har en hektisk vecka har varit, men jag ska ut imorgon på en arbetsplats i Västerås där jag kommer ifrån. Titta lite på riskbedömning och fokusera lite extra på kemiska risker då. Just det. Och då har du en checklista med dig från byggnaden som du klickar i. Ja, precis. Vad som har kommit. Ja. Så sammanställer vi den informationen och sen så summerar vi det. Och sen så kan alla ta del av resultatet efteråt. Förra året kollade vi på byggnadsställningar. Det visade sig att 65% av de kontrollerade byggnadsställningarna hade något typ av fel. Så att det är minst sagt viktigt att de här kontrollerna görs. Ja. Eftersom det finns. Och det har ju varit efterfrågat från arbetsgivarna också när vi har gjort de här. De vill ju veta liksom, vad kom ni till för resultat då? Och det som jag vet är att på företaget där jag jobbar, det vart ju liksom en lite extra satsning på att titta på ställningar från förra årets. Så det här är en bra grej vi gör. Så. Just det. Apropå att få effekter av den här typen av punktinsatser som vi var inne på tidigare. Har du någonting du vill tillägga?
Nej, inte mer än det att vi får kämpa nu i de här tiderna. Hålla avstånd, håll ut, säger jag. Var rädda om varandra. Så är det. Byggnadsarbetarna jobbar ju på som vanligt, men man ska naturligtvis ta åtgärder för att hindra smittspridning. Och då, som sagt, systematiska arbetsmiljöarbetet är ju en del av det arbetet också, naturligtvis. Hade vi någonting, en sista fråga? Ingen fråga, men vi har bara fått en kommentar att kämpa på, fortsätt kämpa på alla skyddsombud där ute. Det tycker jag. Vi avslutar med en hälsning till alla skyddsombud där ute som jobbar på för att alla ska komma hem hela och friska från jobbet varje dag. Absolut. Tack så för att du var med. Tack så mycket. Tack.